I och med att landsmötet har valt ny partistyrelse så har också det inneburit att några av dem som har arbetat väldigt, väldigt länge i partistyrelsen nu lämnar styrelsen. Och jag skulle vilja att vi visar vår uppskattning till dem. Får jag be Olle Schmidt och Birgitta Rydberg komma fram. Birgitta har suttit i partistyrelsen som ledamot i 16 år. Du blev invald på 1997 års landsmöte. Om jag minns rätt då så var vi i Göteborg. Engagemanget i partistyrelsen har ju präglats från Birgittas sida naturligtvis av de frågor som Birgitta jobbar med dagligen. Hon är en av våra allra mest erfarna folkvalda politiker. Hon har varit landstingsråd och biträdande landstingsråd oavbrutet i Stockholms läns landsting sedan 1985. Birgitta är Folkpartiets sjukvårdspolitik, kan jag säga. Det är så det har varit. Det du inte kan om sjukvård och hälsovårdsfrågor, det är inte värt att veta. Du har ju också på det sättet utövat väldigt stort inflytande, naturligtvis i Stockholms läns landsting, men inte där vi tackar dig för nu, utan i Folkpartiet, för att utveckla politiken för ett mänskligare samhälle. Husläkaridén var ni några stycken som utvecklade en gång i tiden. Du var en av dem, och framförallt var du en av dem som faktiskt började genomföra detta i Stockholms läns landsting, och som nu heter vårdval och allt vad det heter, men i praktiken är det ju husläkaridén i grunden. Du har viktiga andra liberala reformer i sjukvården som valfrihet och att släppa in enskilda alternativ där du har varit banbrytande och ofta tagit kontroversiella debatter och strider. Jämställdhet är ett annat område som du har varit väldigt engagerad i, inte minst både i landstinget men också i partiet. Och du har den där ståndpunkten vi nyss tog här om tredje pappamånad, tror jag du har reserverat dig för i mängder av landsmöten genom åren. Så du fick som du ville här nu när du slutade. Dessutom så är du född i Blåklintens landskap, Östergötland. Vi får se alla som nu inte... Ja. Hörrni, Birgitta, nu, det är risken med sådana här avtackningar att folk tror att de ska sluta jobba, men så är det inte. Utan det enda vi tackar av dig för, det är dina insatser i partistyrelsen. I övrigt vill vi ju att du fortsätter att arbeta. Du har ju väldigt många uppdrag i Stockholmsregionen. Ett viktigt, viktigt uppdrag dessutom är ju att du under mycket lång tid har varit vår ledande landstingspolitiker i för Svenska landstingsförbundet och numera i Sveriges kommuner och landsting, koordinerat hela, alltså alla folkpartistiska landstingspolitiker i hela Sverige. Och det, ja, att koordinera ett parti, det vet vi, några som förstår vad det innebär, så att säga, med de utmaningar det finns. Det är nästan alltid roligt, men det är också utmaningar. Och det har du gjort med väldigt stor framgång. Birgitta, vi vill tacka dig för dina år i partistyrelsen. Olle Schmidt valdes in i Folkpartiets styrelse 1995, och det var faktiskt någon mellanperiod när du inte var, du valde att kliva av ett tag för att sen komma tillbaka, men i stort sett oavbrutet sedan 95 i partistyrelsen. Under denna period, ni båda har ju en lång period bakåt för ungdomsförbund och parti och sånt där, men under den här perioden som du har varit verksam i partistyrelsen får man säga att det har dominerats av dina uppdrag för oss att representera Sverige och Folkpartiet i Europa. Även om jag tror du var kommunalpolitiker i Malmö när du blev invald på 90-talet. Men sen har du i huvudsak varit Europapolitiker. Och du är gruppledare i Europaparlamentet för oss. Kontakten mellan partiets styrelse, partiets ledning och Europafrågorna. Det är det formella. I realiteten så är du också en av våra viktigaste debattörer på det europapolitiska området. Tar ständigt debatter runt omkring i Sverige och i medier för ett ökat Europaengagemang. Och det ska ju sägas att det är ju inte alltid så att man har folkopinionen, det vet vi ju alla, men det är inte alltid så att folkopinionen är med på detta. Men att ständigt ta strid för den typen av värderingar, det tvekar du aldrig för.
Du har också mänskliga rättigheter, fri- och rättigheter, demokrati, ditt engagemang för staten Israels existens, kampen för David Isaac, en lång rad frågor där du liksom sticker ut hakan och vågar stå för dina värderingar. Och i det klimat som finns i din egen hemstad i Malmö, där detta sätts på prov upprepade gånger, inte minst med att den judiska minoriteten utsätts för provokationer, så har du tagit väldigt modig och klar ståndpunkt för mänskliga rättigheter. Det är en fråga jag har här, Olle. När du kom till ett universitet i USA för inte så länge sedan, så välkomnades du som Mr. Europe. Hur hade du presenterat dig då? Vilken CV hade du skickat över, så att säga? Ja, visst. Men det är ju sant. Dessutom är du västgöte, och det är en stor fördel. Får vi. Tack, Olle, för dina år i partistyrelsen. Jag var 16 år när socialliberalismen tog ett järngrepp om mig. Det här var under vänstervågen. Då som nu så var det värderingar som liberalismen stod för, som förenade solidaritet med de som har det svårt, både i vårt land och ute i världen, och individens rätt mot kollektivet. Det fångade mig. Då när 68 års vänstervindar blåste, då var det solidaritet med de svältande barnen och deras familjer i Biafra i nuvarande Nigeria som ungdomsförbundet drev kampanj om, vilket engagerade mig väldigt mycket när vi samlade pengar till dem. Men det var också en kampanj: släpp in de utestängda, släpp ut de innestängda. Det drev vi också i ungdomsförbundet. Och det här, det handlade ju om, det var det glömda Sverige. Kanske lite naivt när vi drev kampanj om att fångarna borde släppas ut i mera frivård ut från fängelserna när vi besökte Norrtäljeanstalten. Men det var ändå väldigt engagerat när vi besökte dåtidens ålderdomshem med de små ytor och brist på integritet som var slutet på 60-talet. Och institutioner för funktionshindrade där det då inte fanns så stora möjligheter till delaktighet ute i samhället. Än idag behövs internationell solidaritet. Det behövs både med Syriens och Filippinernas medmänniskor, men också kring andra oroshärdar i världen. Och vi måste ta fighten för att vårt land, vi människor här i Sverige, ser oss som en del i något större. Än idag så måste vi värna handikappreformen som Folkpartiet har drivit igenom och som är så viktig för att släppa in de som är utestängda från delaktighet i samhället. Vi måste bryta stigmat kring psykisk sjukdom. Det har varit en stor glädje att få vara med i Folkpartiets partistyrelse och vara med och forma vår politik. Vi kan med stolthet blicka bakåt och se att vårt engagemang för individen har inneburit att fler har fått möjlighet att välja inom välfärdssektorn. Vi har fått mer egenmakt, individen mot systemet. Vi har fått fler möjligheter för kvinnor att starta egna företag, inte minst inom välfärdssektorn. Vi har infört eget rum på långvården, sjukhemmen som det heter idag, fri etablering av husläkare. Men vi har fortfarande en bit kvar innan alla liberala förslag är genomförda. Och vi, Olle och jag, vi önskar ju den nya partistyrelsen lycka till i det här arbetet. Och jag hoppas att ni kommer att få stort genomslag för de strategiska överväganden som ni gör i partistyrelsen, för det behöver vi i partiet. Och jag tror jag vågar tala för både Olle och mig när jag säger att vi har socialliberalismen i vårt blodomlopp och vi har Folkpartiet i vårt hjärta. Olle och jag har känt varandra i snart är det väl 40 år i lite olika aktiviteter inom Folkpartiet. Och engagemanget har ju handlat om att möta Folkpartiets idéer på lite olika områden. Men vi har också i partistyrelsen haft möjlighet att argumentera, nöta, blöta och mötas. Och vi vänder inte blad.
Vi kommer istället att se till att vi startar ett nytt kapitel i vårt gemensamma liv för Folkpartiet. Vi kommer att minnas de här åren i partistyrelsen med värme och med glädje. Men vi kommer att fortsätta. Varken Olle eller jag tänker lägga oss på sofflocket. Det passar oss inte och partiet behöver ett ökat stöd. Vi har två val nästa år. Vi ses på barrikaderna. Tack Birgitta. Lysande. Det har alltid varit roligt att en viss finess i det också faktiskt. Jag vet att ni älskar att just nu hålla långa tal. Att någon håller ett långt tal. Jag tänkte inte göra det. Ni har ju heller inte riktigt givit mig respass. Utan jag får ju vara med ett tag till. Och därför gör jag som den kände brittiske ministern som hade varit med om en lång middag. Och när han väl skulle hålla ett tal och alla var trötta på talen så sa han till de åhörarna att jag har suttit och funderat på om jag ska hålla ett tal. Jag hade svårt att välja om jag skulle hålla ett långt eller ett kort. Och jag bestämde mig för jag håller faktiskt båda. Och då säger jag tack. Tack så mycket. Tack. Hörrni, jag tänker inte låna mig till att göra reklam för saker, men det är två saker här som jag verkligen ändå vill berätta om. Vi kan väl kalla det reklam nästan. Här utanför i foajén så finns det en särskild liten butik, höll jag på att säga, ett bord där man säljer böcker. Böcker om liberal historia. Och ni har sett, det finns ju ett antal sådana utgivna, och det finns många där ute, gamla partiledare och allt möjligt, som har getts ut för länge sedan. Nu är det två nyutkomna böcker som jag vill nämna särskilt. Det är Ola Ullstens memoarer. Ola är 82 år, han har varit med här, han har nu åkt hem, han har varit med här hela landsmötet, han satt på nattpasset ända till slutet igår. Han var statsminister 1978-79, lämnade ju den aktiva politiken för 30 år sedan, men har ett brinnande intresse för Folkpartiet. Och boken är nyskriven, det är han själv som har skrivit den, och den speglar ett väldigt viktigt skede i svensk politik, 70-talet och 80-talet. Köp den. Den andra, ni behöver inte applådera, köp den istället. Den andra är skriven av Hans Lindblad, vår mångårig historiker i partiet, tidigare riksdagsledamot från Gävle. Den är skriven om folkpartiledaren Sven Wedén. För många av oss så är Sven Wedén relativt okänd, därför att han var ju partiledare mellan 67 och 69. Var ytterst nära att han blev statsminister efter 68 års val. Så blev det inte, Socialdemokraterna tog hem valet, men det var ytterst nära. Däremot så är han var en viktig person i Folkpartiet under hela efterkrigstiden, under Olins ledarskap, och spelade en roll även efter sin avgång. Att hans partiledartid blev så kort berodde inte på att han blev avsatt eller något, utan han blev sjuk helt enkelt och var tvungen att lämna in 69. Wedén var, och dessutom så är det så att Sven Wedéns son Lars Wedén är med oss här på landsmötet. Var har vi dig? Där har vi sonen, aktiv i Folkpartiet i Sigtuna idag. Sven var småföretagare från Eskilstuna och kom att vara en mycket progressiv sådan. Införde företagsdemokrati i sitt företag och började driva anställdas rättigheter också i politiken. Han var feminist, även om det ordet inte riktigt var uppfunnet på det sättet då. Han drev det här med avskaffad sambeskattning och att man skulle införa särbeskattning. Han var en av dem som verkligen drev på för att den reformen sen kom några år senare. Han var en stor Europavän och under hotet av Sovjetunionen så i den mycket svåra tiden efter 1968 när ryssarna gick in i Tjeckoslovakien och tredje världskriget hotade, så argumenterade han starkt för en stark svensk säkerhetspolitik och ett svenskt försvar. En av våra viktigare partiledare som tyvärr på grund av sjukdom inte fick vara kvar speciellt länge. Köp den boken också. Jag vill tacka er alla. Alla som har gjort det här landsmötet i Västerås möjligt, och då är det inte bara de här dagarna utan det är ju ett förberedelsearbete i flera år som har pågått på olika sätt. Vi har tillsammans stött och blött viktiga frågor för Sveriges framtid. Vi har utvecklat nya ståndpunkter
och ny politik, och vi har landat i vårt nya partiprogram Frihet i globaliseringens tid. Det är de grundläggande värderingarna som ett parti skapar sitt existensberättigande. I vårt nya partiprogram lägger vi fast våra gemensamma principer för den liberala samhällsutveckling som vi vill förverkliga. Och i partiprogrammet så lägger vi grunden för framtidens politik och definierar våra svar på framtidens frågor och utmaningar. Och det är ett mycket, mycket viktigt arbete som vi har gjort under ett par år tillsammans i vårt parti. Och jag vill tacka alla er förtroendevalda runt omkring i landet som har bidragit till detta. Från riksdagsgruppen, landstingspolitiker, kommunföreträdare och alla medlemmar i partiet. Och det är även personer som inte är medlemmar men sympatisörer som har deltagit i detta. Och jag vill tacka alla er landsmötesombud och landsmötesdeltagare på det här landsmötet. Det är klart att några har gjort ännu lite mer jobb än vi andra. Och jag vill särskilt nu uppmärksamma de som har gjort hästjobbet och det, att faktiskt ta fram det här förslaget till ny partiprogram. Och det är ju en lång rad personer som satt i partiprogramkommittén, men det är klart att det allra tyngsta arbetet har burits av partiprogramkommitténs ordförande Christer Nylander. Och det han inte klarar av att lösa, det har sekretariatet löst, och det har varit två av våra allra duktigaste medarbetare som har hållit i pennan på detta partiprogrammet. Det är Åsa Malmström och det är Martin Andreasson. Det börjar bli tjatigt det här. Ni kanske tycker att vi varierar ort mycket på våra landsmöten och riksmöten. Det här, ja, någon tycks, har ni bosatt er i Västerås i Folkpartiet, och sen när man kommer in här nere är vi så rockvaktmästare, så jag är ny nu igen. Och så där, så att det vi är ju väldigt, att vi är här beror ju på att det här är en alldeles väldigt bra kongressstad på alla möjliga sätt, både här inne i salen med boende och allt runt omkring och så. En fantastisk stad att vara, och vi tackar för värdskapet till Länsförbundets ordförande Carina Sandor. Den svåraste uppgiften på ett landsmöte är att vara mötespresidium, och svårigheten ligger i att vara tuff och skarp och köra över folk, och de ska ändå känna sig glada. Det är liksom det, va? Och när ett presidium har verkligen, någon kommer upp och, jag ska inte säga tjafsar för det gör ingen, men någon kommer upp och börjar, nu borde det vara så här och så här och så här, och presidiet, nej det är så här. Och så går folk därifrån och ändå är lyckliga, va? Fast de fick inte alls som de ville. Det är det som är konsten. Det är precis ett sånt presidium vi har på landsmötet som gör att det är god stämning trots att det ibland blir tuffa tag här uppe på olika talarstolar och voteringsordningar och allt vad det är. Tack Jonas Andersson, Ulrika Franke, Lars Persson och Sara Svanström. Och då vill jag tacka alla de medarbetare som på olika sätt har bidragit till landsmötet. Ingen nämnd och ingen glömd, som har bidragit till att med alla olika uppgifter här framföra protokoll och mötesbyrå och allt vad det nu kan handla om. Och det är en väldigt massa personer. Jag vill dock nämna två som har haft ett extra stort ansvar för att allt detta har fungerat. Det är Therese Kviding och det är Anita Holm. Rätt skylt ska komma upp på rätt tillfälle, och det är så mycket liksom, ni vet, rätt tant för jobbet. Om det kommer upp när fel person står här så blir det helt knasigt och sådär, för det är liksom, det är ju, ja. Ja. Vi lever i en brytningstid. Förändringens vingar har burit över världen, och det har vårt parti i allra högsta grad bidragit till. I efterdyningen av ett 1900-tal som präglas av socialism, kollektivism och extremism, så har de liberala värderingarna under förra århundradet, under slutet av förra århundradet, vunnit mer och mer mark över hela världen. Men man får akta sig för att tro att vunna segrar är ständigt bestående. Världen står inte still. Framtidens utmaningar för oss handlar om att slå vakt om
att förvalta det liberala arvet i en värld som hela tiden rör på sig, som hela tiden förändras. Det handlar om frihet i globaliseringens tid. I maj nästa år är det val, i september nästa år är det val, och vi vet vad det handlar om. Det handlar om Europas vägval för framtiden, det handlar om Sveriges vägval för framtiden. Och vi har mycket kvar att göra. Det handlar om utbildningssystemet, kunskapsstolen måste återupprättas, både för Sveriges skull och för barn och ungdomars skull. Lärarnas status återupprättas, betyg behöver ges tidigare, skolan behöver återförstatligas, en bättre övergång mellan skola och arbetsmarknad i form av lärlingssystem. Det handlar om jobben. En ny svensk arbetsmarknadsmodell som präglas av både trygghet och flexibilitet. Att ta ner världens högsta marginalskatter för att behålla kompetens. Och det handlar om att underlätta för företagen att anställa och skapa välstånd. Det handlar om jämställdhet mellan kvinnor och män. Om att kvinnor och män ska ha lika möjligheter på arbetsmarknaden. Det handlar om ett jämnare uttag av föräldraledighet av många olika skäl, men också för att åstadkomma just lika möjligheter på, när man söker jobb och när man ska göra karriär på jobbet. Det handlar om integration, om att fler utrikesföddas kompetens ska tas tillvara i Sverige, om att fler invandrare ska komma i arbete och jobb och försörja sig själva, om skydd mot diskriminering, om rätten att få en fristad när du flyr från krig. Det handlar om bättre kvalitet i välfärden, i sjukvården, i äldreomsorgen. Det handlar om europeiskt samarbete. Det handlar om klimat och miljö. Det handlar om ett samhälle där du har rätt att vara den du är. Vårt Sverige handlar om tolerans och medmänsklighet. Vi har fått förtroendet att göra Sverige mer liberalt, och den resan har bara börjat. När det gäller skolan så vill vi mer. När det gäller jobben så vill vi mer. När det gäller jämställdhet så vill vi mer. När det gäller integrationen så vill vi mer. När det gäller Europa så vill vi mer. När det gäller sjukvård och omsorg så vill vi mer. När det gäller klimat och miljö så vill vi mer. När det handlar om tolerans så vill vi mer. Vi har ökat individens frihet och vi har stärkt det sociala ansvarstagandet. Och det är just det vi vill fortsätta med. Om ett år är det val och nu tar vi matchen. Nu kör vi. Vi vill mer. Tack ska ni ha. Landsmötet är slut.